Consulting är superbra med just dig som kollar på den här videon. Idag är min första video på min kanal som heter Tilla Trygger. Och det skulle vara jättekul om du började med att gilla, dela och prenumerera. Och hur jag började med YouTube kan vi börja med. Jo, min storebrorsa ville börja lite med YouTube, testa hur det var, göra lite videos. Och då ville jag också. Så nu hade jag tänkt att börja och det skulle vara jättekul om ni skulle gå in och följa min storebrorsa. Jag skriver i kommentarerna vad han heter. Men den här kanalen kommer typ handla lite om gymnastik, basketvloggar eller kommer innehålla gymnastik, basketvloggar, alltså smink, allt möjligt. Alltså vad som helst. Och det skulle vara jättekul om ni också kommenterade vad jag kan göra för videos. Alltså i framtiden. Om jag ska göra challenges. Alltså det kommer också innehålla det. Och om ni vill att jag ska göra en Tildar testar serie typ. Jag vet inte om man säger serie. Men serie. Så jag kommer skriva så här alla kommentarerna med alla frågor i varsin kommentar. Så får ni likea. Varenda om ni vill eller tar man ner, nej gör inte det, men det får ni jättegärna göra så skulle det bli superkul. Men i alla fall, så det här är min kanal och det ska bli superkul att få testa på det här. Men ni vet ju att alla så här, typ kända YouTubers har något så här ord, eller det behöver inte vara kända, det kan bara vara vanliga YouTuber har så här ord för bara hej alla mina lagrishjärtan, hej alla mina älsklingar. Alltså vad som helst kan det vara. Men alltså jag vet inte vad jag ska ha för ord. Så kommentera det också. Så skulle det vara superbra. För då kan jag säga det i nästa video. Som jag kommer göra efter den här videon. Men i alla fall. Så det var mest. Ja. Det var mest för nu, för det, jag tänkte bara berätta lite om min kanal och det var det mesta jag skulle berätta. Så likea och skriv i kommentarerna och gilla, dela, prenumerera och följ min brorsa på YouTube som jag kommenterar vad han heter där nere. Så ses vi i nästa video.